Här, mina damer och herrar, har vi min comfort dinner. Alltså, fy fan vad gott. Det här äter jag när jag är riktigt lat. Och det är så gott. Så det är alltså verkligen gröt. Men gröten har en hel banan, salt, havregryn, kanel och antingen mandelmjölk eller havremjölk. Och så rör man ihop det så är den helt krämig. Och sen så steker man skivade äpple slices i kokosolja med massa kanel. Alltså, det är så gott, det är så gott, det är så gott. Så det blir kvällens middag, för jag orkar inte något annat. Och så film på det. Fy fan vad mysigt. Oh my god. Smakar till jul. Med kardemumma och kanel. Wow. God morgon och välkommen till en sprillans ny vlogg här på kanalen. Vi är kvar i New York. Idag är det första advent. Så att idag tycker jag att vi ska ta tag i att julpynta den här lägenheten. Alltså jag har varit lite fram och tillbaka. Ska jag skaffa mig julgran? Ska jag ställa till med det besvär? Alltså jag ska ändå åka snart. Men julen är ändå helig. Så att jag har bestämt mig för att fixa en julgran. Julpynta lite så mycket som möjligt. Och nu har jag fixat mig. Jag ska spela in ett litet samarbete med Nelly. Och sen så ska jag också ha en liten telefondate med min älskade Clara Tamby. Det är många av er som varit oroliga över Claras och mins kärleksrelation. Och ni behöver inte vara oroliga längre. Ni behöver egentligen aldrig vara oroliga för oss två. Men frågar ni TikTok så är det drama. Frågar ni oss. Men vi ska ha en telefondate som vi har bokat in. Jag måste ju alltid boka in mina telefondater för att det är tidsskillnad. Så att man behöver liksom, är du vaken? Bra, då hörs vi om 20 minuter. Jag väntar på att hon ska ringa och vi ska ha lite catch-up och skvallra lite. Och sen ska jag få lite jobb gjort. Jag har äntligen fått mitt Kaja-paket. Så jag tänker vi ska organisera lite i mitt badrum. Packa upp de här. Min nya färg är Kajas läpppenna som heter Colorado. Colorado när man är lite blekare. Och speciellt med brunt hår. Jag vet inte, it hits different. Med någon lite brunare läpppenna till. Så att jag använder Colorado och så smudgar jag ut. Så tar jag mitt finger, smudgar ut. Och sen så tar jag läppglans på tips. Alltså jag kan tycka det är jobbigt när produkter har för snygg paketering. För jag vill liksom spara alla de här kartongerna. Men det kan jag ju omöjligt göra. Och det här är så tillfredsställande. En Lovisa-penna. En brynpenna i färgen Cold Medium Brown. Jag har bytt ögonbrynsteknik. Säg inte det till Felicia som gör mina bryn. Men jag nopprar liksom bort den här korven. Så att den slutar här, vilket inte är asnyggt när jag inte har ifyllda bryn. Men det jag gör när jag fyller i dem, det är att jag drar den längre ut. Och lite högre än vad mina naturliga strån går, om det makes sense. Jag kan göra en liten sminktutorial någon gång om ni vill. Och sen gör jag ett litet födelsemärke här. Som jag bara prickar tillbaka efter foundation och concealer. Med den här. Sen så har vi Micro Brow Pencil. Den här i färgen brown. När du vill göra dina fräknar. Det här har jag varit så taggad på att testa. Det här är deras Volume Boost Root Lift. Och jag har inte testat deras hårprodukter än. För jag har inte varit hemma. Och jag är så taggad på att testa den här. Vi har All Over Body Glow. En ny cleansing balm. Sen så har jag också den här. Deras Day Cream. Sen så har jag också beställt deras hair clips. Oh my god, de här. Deras sheet masks. Besatt. Sen så har vi brow gel. Vi har deras eye patches. Och deras translucent powder. Så det var min Kaja-beställning. Fy fan vad nice. Hur fin är den här färgen? Älskar. Jag älskar den här trenden. Jag vet inte om ni har sett på TikTok. Det är typ en ny sminktrend där man ska se kall ut. Alltså cold girl makeup. Och då är det liksom extra rouge, upp liksom lite under ögat, på nosen. Och jag tycker typ de här läpparna resemble en liten cold girl look. Okej, innan den här lägenheten ska bli julfin så måste jag ta tag i hur den ser ut just nu. Q städsegment.
är lite städpaus. Jag har lagat lunch. Lite oklar lunch, men jävligt gott. Vi har 2 äggmackor med cream cheese, zucchini, surkål, kikärtor och sallad. Hörrni, tänk att det är torsdag, fredag, lördag, söndag. Det är 4 dagar kvar tills jag får dricka min första kopp kaffe igen. Alltså när den här vloggen publiceras så är det 4 dagar kvar. Alltså jag längtar så mycket. För er som inte vet vad jag pratar om. Jag har då för första gången i hela mitt liv varit utan kaffe i nu 4 veckor. Så min utmaning var att klara 4 veckor. Och jag klarar 4 veckor. Och snart. Jag vet exakt vilken kaffe jag ska köpa. Jag ska gå till Ludlow Coffee, som är mitt favoritställe här. Alltså deras kaffe, de gör det så bra. Det är som en mörk rost. Och det ska inte vara någon islatte utan det ska vara en svart, varm americano med lite havremjölk. Men jag vill ha så mycket kaffesmak jag bara kan. Alltså, det känns som halva min identitet är kaffe. Vad är eran go-to kaffebeställning? Ett tag var det alltid en cappuccino med havremjölk. Och sen så gick jag över till iskaffe med havremjölk. Sen så var jag inne på mandelmjölk en sväng. Sen så drack jag svart, bara straight americano. Sen så var det absolut en period där det var brygg rakt igenom. Bryggkaffe med bara en skvätt havremjölk. Vad brukar ni beställa? Idag har jag haft telefonmaraton med massa vänner hemifrån. Så jag har pratat FaceTime i 4 timmar. Och nu är dagen typ slut. Och jag har tänt lite ljus där och den här som är en ny favorit. Jag brukar alltid ha en brasa på tv som man söker på YouTube och då är det alltid en och samma brasa. Men nu har jag bytt till den här. Vi är verkligen i New York, men jag har Paris på tvn. Men alltså hur mysigt ser det här ut? Jag vill vakna upp här någon dag. Kolla. Men det här är en sån söndag där jag hade tänkt gå och köpa julgran, köpa massa julpynt, fylla min kyl. Jag kan fortfarande göra det. Klockan är inte så mycket. Men alternativet är också om jag gör det imorgon när det är ljust ute och jag har lite flera timmar på dagen. Och så har jag en riktig myskväll här hemma istället. Så istället för att köpa julgran idag så gör jag det imorgon istället. Och så tänker jag ska börja på en ny bok. Det tog ju sin lilla tid för mig att läsa färdigt Atomic Habits. Men jag har 2 böcker på vänt som jag har velat börja på. Och då är det antingen att vi börjar med Ugly Love eller Verity. Och de här har ni rekommenderat. Då ska vi bara se vilka vi ska börja med. An unforgettable love story that breaks all the rules. Eller a thriller that will keep you up all night. And a twist that will leave you reeling. Nej hörni, jag tror det blir love story. Jag behöver lite kärlek. Alltså, apropå kärlek. Ska vi prata lite kärlek hörni. Jag var ju i ett förhållande som ni vet i nästan 7 år. Och sen så visste jag i slutet av det förhållandet att jag behöver några år av att vara singel och förstå vem jag är som en vuxen kvinna. Jag var absolut inte det mentalt när den relationen tog slut. Men jag visste att det är någonting som säger mig att jag behöver en käftsmäll av att växa upp. Och det kommer inte jag kunna göra så länge jag är så här trygg i den här otroliga relationen som jag var i. Så att då blev jag singel. Men jag var inte singel länge utan sen gick jag och blev kär och var i nästa relation av och på i några år. Och nu är jag här. Det är singel. Någonting jag bett om. Alltså jag har ju verkligen vetat att jag behöver den här perioden av mitt liv för att det är som att det är nu jag på riktigt tvingas förstå vem jag är utan att ha någon annan människa som jag anpassar mig efter eller som jag tänker på i första hand. Jag har bara mig själv och jag tvingas lära mig att älska mitt egna sällskap. Men nu har det liksom slått över. Det är som att jag känner att jag skulle kunna vara singel resten av mitt liv. Det känns ju jättetråkigt. Jag vet inte om det är någon av er som kan relatera till det här. När man först varit livrädd för att vara i sitt egna sällskap. Alltså mardröm, panikångest, värsta tänkbara scenariot att vara singel, ensam, ingen som skämmer bort en med kärlek och bekräftelse varje dag. Någonting jag har varit jättebortskämd med. Och nu är jag här där jag har kommit över den tröskeln av att så här, ändå börja tycka om mitt egna sällskap. Och sen så nu har jag börjat älska mitt egna sällskap, älskar min egen tid. Min trygga, odramatiska bubbla. Det är så här, hur ska jag släppa in någon igen? Alltså jag förstår inte, det känns så ovärt. Det är som att jag är helt avstängd. Den delen av mig som ens är nyfiken på att träffa någon finns inte. Jag är så ointresserad, så oimponerad, så okåt,
så omotiverad till att ens öppna upp den delen av mig. Jag tror också att det är lite ett svar på att ha haft ett krossat hjärta också, såklart. Det är väldigt mycket tryggare att inte utsätta sig själv för att kunna få det krossat igen. Men jag funderar verkligen på vad det ska bli av mig. För som det är just nu, alltså jag vill inte dejta. Och jag har aldrig varit sån här innan. Men jag tycker det är bara intressant att jag går från att ha varit i en relation där jag liksom inte ens vetat hur man är själv, till att börja lära mig successivt hur man är själv och till och med börja tycka om att vara själv, till att inte ens kunna se sig själv vara i en relation igen. Alltså om jag visste det då, att jag skulle hamna här. Jag vet heller inte vad som är bäst. Att vara i relation och vara livrädd för att vara själv och behöva umgås med sig själv och allt vad det innebär. Eller att vara hyper independent och inte alls se sig själv kunna ens släppa in någon i sitt liv eller sitt hjärta eller sin vardag. För det känns ju också jättetråkigt att vara sån. Är det någon mer än jag där ute som känner likadant? Som har gjort sig en liten bubbla av vardag som känns för bra för att rubba. Jag saknar typ att vara 17 och vara pirrig av att chatta med någon. Alltså fattar ni vad jag menar? Jag har ändå försökt, alltså vet ni vad? När jag kom hit så lovade jag mina vänner att ladda ner mina första datingappar. Så jag laddade ner Raya och jag laddade ner Hinge. Jag är så uttråkad. Det är så ointressant. Det gjorde mig bara ännu mer säker på att jag vill inte träffa någon. Det var det. Okej, thank you. Så det var det sjukaste lovar inte. Jag var så här. Gissa vad jag har bakat. Okej, denna gången så körde jag utan banan i. Och det är verkligen rykande brownie konsistens. Alltså ni måste testa det här receptet. Gud vad mörk choklad det var. Jag tycker det var gott. Jag hade nog haft en banan i ändå. Sötma. Ja, det smakar ju nyttigt. Det gjorde inte förra. Nej. Va? Förra var mycket sötare. Men det måste vara bananen. Jag tycker att den är god. Den är skitgod. Den har väldigt mycket mer mörk choklad. Men jag gillar choklad. Det är det här jag gör. Jag bjuder hem vänner. Så jag får smaka på mina bakelser. Jag tror att jag vill bli en hemmafru. När jag väl är redo att öppna upp mig för någon. Du bara a.k.a. never. God morgon och välkommen till en ny dag här på kanalen. Vi är igång. Det är måndag morgon, klockan är 9:46 och jag har haft ett möte, jobbat, ätit frukost. Och nu ska jag ta tag i det jag skulle tagit tag i igår. Nämligen att köpa julgran. Det ska julpyntas för att nu är det 28 november och jag tänker inte vara en av dem som inte har julpynt och som inte har börjat lyssna på julmusik när december väl kommer. För det vore out of character. Jag älskar julen. Julen är det mysigaste och den viktigaste höjdpunkten vi har. Så att jag ska slänga på min A-Design hoodie som är typ slutsåld. Alltså det är några få storlekar kvar. Så in och spana om du inte redan har gjort det. Det här blir reklam. Jag vill bara slå ett slag för hur otrolig min hoodie är. Alltså det är allt jag går runt i. Så jag ska gå och kolla om det finns en gran jag kan köpa. Jag vet liksom inte hur det här ska gå till. Den kan inte vara för stor för då kan inte jag bära den. Och dit jag tänkte gå är en bit bort. Så jag vet liksom inte hur jag ska konka på en hel gran själv. Jag vet faktiskt inte hur det här ska gå till. Men en julgran ska vi ha. Jag har inte bestämt mig för hur hårt jag vill gå in för den här julen. För att jag är ju borta från min familj. Så att jag är själv, helt själv. Och alla mina vänner som är i New York åker hem till sina familjer. Men inte jag. Alla de här julgrejerna jag gör jag ju bara för mig själv. Det är ingen annan som kommer ha julklappar under min julgran. Utan det kommer ha mina julklappar till mig själv under min julgran. Nu ska vi på julgransjakt. Här hörni. Antingen så kör jag sån här liten eller så kör jag typ den här storleken. Frågan är bara att jag ska orka bära den. Jag tror att vi har hittat en lagom storlek. Alltså vilket otroligt väder. Otroligt bra. Okej, halvvägs hemma. Svettas sönder. Nej, det är så tungt. Och jag har en kompis där bak. Det här är så lökigt. Men snart är vi hemma.
Förlåt, men det är den perfekta storleken. Inte för stor och inte för liten. Nu kommer den bästa delen, att veckla ut granen. Okej, nu tänker jag att jag inte ska forcera mer. Men medan den här håller på och fäller ut så tänker jag att vi ska gå och köpa julgranskulor, julstjärna och vad mer. Jag vet ju att alla föredrar sina olika julgranar. Jag personligen vill att min julgran ska vara ljus. Men jag vill inte ha röda kulor, jag vill inte ha blåa kulor. Jag vill ha vita, silvriga, skimriga och en liten ljusslinga. Det ska vi se. Så det är målet nu. Nu ska vi gå och leta efter julkulor. Jag är så nöjd med den här granen. Kanske att granen behöver vara istället för där, att man ska ha den där. Men då är det lite intryckt och det är lite tråkigt. Jag vet inte ens om den får plats där. Men den är lite i vägen här. Fast typ inte. Jag kanske borde testa den här. Vi gör det. Alltså det här är min mardrömspuff. Den är så obehaglig. Och den faller av sig. Okej, nu ska jag försöka flytta hela den här med foten. Work with me here. Och sen en matta. Vad tycker vi? Det är mycket bättre. Ja, det makes sense. Gud, det kommer vara så fint sen när stadsljusen är på och det är mörkt. Och julgranen är tänd. Wow. Okej. Nu har vi dels den här lilla kompisen som jag har köpt. Som ska få bo någonstans. Länge. Sen har vi färska rosor. Sen har vi den här lilla kompisen. Sen har vi den här fina. Den här är så julig. Så den har vi köpt. Och den här. Och sen en julblomma. Jag måste bli så mycket bättre på att komma ihåg att ta med mig en påse när jag går och handlar. Note to self. Nu är jag tillbaka på mitt favoritställe i hela världen, Essex Market. Man märker verkligen att folk älskar jul för att folk blir så glada och så trevliga när jag går runt med julgran och julpynt och gud, folk har en helt annan attityd. Jag gillar det. Can I have some organic salmon? The big piece on the lower bottom? Yeah, perfect. Thank you. Hi. Can I have some chicken breast? Jag kom fram till att i julanda så ska jag jag ska laga saffranspasta ikväll, eller saffransnudlar. Frågan om man börjar uppifrån eller nerifrån? Uppifrån, va? Okej, det kommer bli snyggare med tiden. Men jag har köpt kulor. Oj, vad pilligt. Oh my god. Jag ska alltså trä varenda kula med ett litet sånt här snöre. Oh my god. Vi ses om några timmar. Okej, så det var en kula. Pray for me. Det här tog 5 minuter. Okej. Vi ses när jag gjort det här. Kolla fint. Okej, vi har inte kommit längre än så här. Men jag behöver lunchpaus. Gud vad det är ojämnt med ljusslinge. Okej, jag får läsa det sen. Men jag är hungrig som en varg. Så dagens lunch har jag tänkt ska vara en wrap med kikärtor, massa guacamole, någon vitlök situation. Okej, det ser så jävla gott ut. Wow. Det är så mycket bra grejer som händer i den här. Mjukheten från brödet och avokadon, det är crunchen från morot och rostade kikärtor. Det är bra. Det här är bra. Jag har försökt hitta välgörenheter som jag kan hjälpa till under jul 24 och 25 här i New York. Men jag hittar ingen som är öppen för att typ servera mat eller vad man nu kan göra. Så om ni vet någon välgörenhet som jag kan kontakta för att ställa upp och hjälpa till under julafton. För de jag har haft kontakt med har stängt över julafton, vilket är jättekonstigt. Men om ni vet någon jag borde kontakta, skriv. Vet du vad, allting i en wrap blir så mycket godare. Och så ska jag till, wow.
Och nu till det viktigaste på hela granen. Ta-da! Det var nog den fulaste granen någonsin har trätt faktiskt och köpt. Men jag är nöjd. Vet ni vad? Jag brukar vara en gransnobb. Alltså jag brukar vilja ha den fyllig, bred, lång. Men jag hade omöjligt kunna bära hem en sån gran. Så det här blir perfekt. Nu vill jag bara att det ska bli mörkt. Jag kommer nog ha ännu mer kulor i om jag ska vara helt ärlig. Jag orkar inte mer. Nu har jag jobbat med den här granen hela dagen. Och jag tänker att jag ska ta mig ut på en liten promenad innan solen går ner. För att ikväll ska jag laga saffransnudlar med räkor till Louise och mig. För hon ska komma hit för första gången. Hon har inte varit hemma hos mig än. Så att vi ska ha en liten myskväll. Men först måste jag ut och ta lite frisk luft. Jag kommer inte så långt på den här promenaden. Men jag kom på att... Så nu ska jag istället för att ta promenad äta det här, scrolla TikTok och ta det jävligt sakta. Jag är helt slut av det här projektet. Jag skulle behöva en nap. Hello? Evening, we have Louise to go up. Okay, she's welcome. Oh my god, vad gullig du är. Nej, vad gullig du är. Man kan inte vara så... Hörde du det grunta? Nej, jag stod och var så taggad. Jag köpte julgran idag. Den är lite... Gud vad den är fin, Alex! Tycker du verkligen? Ja! Gud vad gullig du är. Oh my fucking god! Vad är det något? Ni kommer dö! Oh my god, nu är jag så taggad. Oj, jag trodde inte, jag har inte smakat av en enda gång. Det här var så bra, Alex. Oj. Okej, jag vill ha en first impression. Det här! Nej men alltså det var så gott. Var det det? Här, ja, riktigt gott. Är det sant? Otroligt. Och jag har fått typ såhär julkänslor samtidigt. Nej men gud, de här smakerna. Ja. Nej men. Och det var så De bra. var jävla, det var så gott. Wow, okej.